Är det Harry där? Är det Franco? Är det Toto där? Ja. Ja. Hej. Ja, du kan köra. Oj då. Han blev bra. Hej. Ja, vad säger bebisen för någonting? Ja? Ja, vad pratar du för någonting där, lilla grabben? Vad pratar han för någonting? Bebisen, vad pratar han för någonting? Ja, Toto. Oj, oj. Är det en cykel? Är det en cykel? Ja, motorcykel. Helikopterbil. Oj. Oj, kan du köra? Kan du köra, Viggo? Vadå? Det där är bil, ja. Ja. Det är fel. Men hon har ju för bra grejer också, alltså det vart ju så fint. Liksom bara fokus på just... Jättefina bilder. Ja, proffsdragare. Mm. Men först Hej, Viggo. fick jag fråga henne om hon ville ta på dopet. Vad gör du? Nu passar det. Vad gör du, Viggo? Vad gör du? Visst, vi har ju, men alltså min mamma tar ju fina lastpöjor också. Det blir helt andra bilder. Ja, men det blir